Nu kör vi. Stubbjäl. Där har du den. Han ser ju rätt stor ut, men det är inte så jävla mycket till gap liksom. Där ja, den där är ju lätt. Nu dog på. Någon där. Var det den som dog? Ja, han gled nog ut. Ja, för den är inte så lång, men man fick ju rätt mycket fart där han åker nu, Dennis. Ja, den där kan nog få med bara den här farten. Ja, det tror jag också. Ja, ni kör den där eller? Nej, vi tar och tittar på den. Man får ju mycket fart ifrån roll-in, men hålla koll så att det kommer. Hur gick det för det? Titta på lingoriset lite. Jaha, vad fan är vad här då? Det var ju ingen fara. Där var det ett saftigt jävla hopp också. Här finns ju någon liten avstickare också. Här måste man fan våga hålla. Ja. Jag tror att den där hoppen är jävligt. Hopp, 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 hopp. Vad gör du? Ja, det var ett hål. Det var lite brant att stoppa ner tassen. Vad gör du där nere? Det var ett hål här. Man markerar det för nästkommande cyklist. Ja, den där lilla, det här stengapet som var här, den tror jag man kan ta ganska lätt. Hoppet innan var rätt sweet, för att man landade bra och då hade man värsta farten. Alltså jag åkte av bara för sidan. Ja, vad tajt det var mot stenbunglingen där, precis. Åh, när man... Ja, den är man inte så sugen på att ladda i. Det är ju där man ska ladda eftersom det var kort.